bajs och kiss. Alltså. Kanske mest var en tågskrot det här. Och sen komma på att man kan ju ha ett museum av det också. Vi hade inte den mest behagliga natten kanske, för vi vaknade tidigt och somnade sent av att det var så mycket knott och skit. Men nu har vi hittat en badstrand här som vi lagar frukost vid. Vi är helt själva här än så länge. Klockan är väl typ 9-10 någon gång. Nu ska det bli kaffe. Det är skönt att ha en matskål med handtag, typ, när man sitter ner liksom. Mm. Åh, helvete vad gott det ser ut med äpplen. Just for me. Jag äter ju någon slags konstig IBS-diet och då är äpplen sånt som tydligen jäser i magen och skit, så att då ska jag inte äta det. Men äpplen är det som jag först vill återinföra. Och sen näst... Hur ska ni göra det lagom till äppelsäsongen? Jo, för att jag hoppas det, för att jag ska träffa min dietist i början av augusti. Det jag saknar mest är äpplen. Det jag saknar näst mest är lök. För att alla halvfabrikat har lök i sig. Så att jag kan inte äta något halvfabrikat. Jag måste laga sån här skitmat själv bara. Och Vendela inviger sin sked. Fin den här. Den har lite konstig form. Nu kommer barnfamiljerna. Oj, nej. Hoppas jag inte har rätt. Nu har jag fått dricka kaffe och barnen har anlänt och livet leker. När man har börjat käka sallad som godis. Då vet man att man är sjuk i huvudet. Nu börjar det regna lite grann. Tänkte förut att det skulle vara skönt med lite regn. Man får vara försiktig med vad man önskar. Jag har nycklarna. Skönt när det regnar. Man blir lite nedkyld. Den här jävla klimatförändringen. Så det är. Vad har hänt? Den har blivit som mer och mer svårstartad. Så därför så tror jag att den här tändmojen är lite för... Glappet mellan är inte riktigt tillräckligt stort eller tillräckligt litet. En liten grej som ska snurra vad han är. Oj. Vad gör du nu då? Jag försöker justera den här och försöker få den att sitta fast utan att sönder något. Det är ju lite svårt. Nu ser den ut som att den funkar. Säg igen. Vad sa du? Jag sa japp, då ska vi se om den funkar. Okej. Okay. Oj. Oj. Så där har den inte blivit förut, eller? Nu är den tillbaka till normalt skit. Bajs och kiss alltså. Men den startades ju jättemycket nyss. Ja, jag vet. Hänger upp bikini. Fuck. Jag är rädd att jag typ pajat den mer nu. För att den var så här värsta lösen skruv. Det här är inte kul. Jag fattar inte så mycket bara. Alltså när motorn snurrar runt så är det en liten tändgrej som åker så här fram och tillbaks. Och den ska precis ha ett litet mellanrum mellan sig och åka fram och tillbaks så här. Men om den inte har något mellanrum och åker så här så händer ingenting.
Och har hon ett jättestort mellanrum så går motorn inte heller så bra. Och skruven som skruvar och justerar den här sitter löst. Så i värsta fall så har gängan gått sönder och då kanske den åker, alltså även om jag ställt in den så här som den ska, så kanske den sitter så här efter en liten stund. Och då händer inget. Men då kan det väl inte bli värre? Nej, men om gängan har gått sönder så händer ingenting liksom. Nu får liksom ingen gnista alls typ. Kanske bara gjort saken värre. Oj, men det luktar bensin nu. Motorn kanske blir sur också av att pumpa in bensin. Jag tycker det luktar fotsvett. Det med. Va? Nu filmar du. Vi äter tröstchoklad då. Vi har bilproblem. Livet på en pinne. Måste sa, om vi får igång bilen så åker vi hem. Och vi skulle gå på tågmuseet idag. Så nu äter vi choklad. Vi kan fortfarande gå på tågmuseet om vi får igång bilen. Det här är liksom livet med en gammal bil. Jag kan inte sluta äta nu. Hur kan du äta så mycket mörkola? Jag blev typ illamående av två bitar. Det är du det. Se om man kan fixa någon nödlösning kanske. Med lite ståltråd. Åh, den där snygga klockan. Oj, i alla fall. Klockan är 13.30. Jag kan ha gjort världshistoriens fulaste lagning. Och jag har ingen aning om det kommer funka ens. Men jag har fäst tändaren. Fan, det heter nu. Jag trodde aldrig jag skulle glömma vad det hette, men man glömmer allt, verkar det som. Jag har stöttat upp den i alla fall med ståltråd och det är riktigt, riktigt fult. Där bak sitter ståltråden och här, den här ska öppna och stänga sig. Den här måste anslutas också. Det är riktigt, riktigt knasigt. Jag vet inte ens om den är stängd nog nu. Men vi får se. Det måste ju funka för att bilen ska gå. Så. Jag tror att den här bilen var en av de sista bilarna som hade sån här, det här, den här typen av tändsystem. Som bytte dem till någon mer pålitlig grejs. Grejsamojs. Okej, ska vi testa min furlagning och se om det funkar. Det känns inte lovande, men... Det går inte. Du måste tro på det. Den tänder ingenting. Få ut och justera den. Hallå, hallå. Hallå, här. Lyckades du? Nu går den som en klocka igen. Min fulagning, min fula jävla lagning funkar. Bra jobbat! Det behövde bara justeras lite. Ska vi köra till det här lokmuseet nu, eller? Jag tror vi ska köra till mekonomen. Nej. Nu funkar den ju. Skönt att vi rullar igen. Grängesberg. Nu låter det som att åskan kom precis lagom till att vi kom fram till järnvägsmuseet. Eller lokmuseet här i Grängesberg. Vi får se om det kommer börja ösa regn på oss. Får man gå på spåren? Nu ska vi på tågmuseet, lokmuseet. Ändå bra för att vara tredje klass. Rökning tillåten. Hur känns det att åka tredje klass? Det känns förvånansvärt lyxigt. Men det kanske stod mycket folk här för. Det är inte så säkert. Jag tänker typ att allting var lite lyxigare förr bara. För att det är så här typ trä och så på riktigt. Verkligen. Jag trodde det skulle vara... Det känns ju inte som tredje klass liksom egentligen. Det är brett liksom. Mm. Man får ju plats tre i bredd. Varmt. Ja,
På sommaren så var det säkert skitvarmt. Här sitter vi och dricker grape tonic. Man vill ju se hur det ser ut i de andra klasserna. Mm. Ska vi gå vidare? Mm. Tar du biljetterna då? Du. Man ville att du skulle så här flippa dem en sån här komma och gammaldags tåggrej. Ja. Det här är toaletten då. På toa här typ nu. Nej. Filmen. Men fortfarande lyxigt för att vara tredje klass. Borde inte funnits någon toalett. Ja, man skulle behövt hålla sig. Kolla, toaletten går rakt ut. Här var rökning förbjuden. Här är typ P. Oh, här var alltså jag kommer bli en tågnörd känner jag. Vilken klass är det här då? Jag vet inte, för det står ju... De har speglar till och med. Det här måste ju nästan vara första klass va? Oh, jättemjuka säten. Ja. Mm. Oj, verkligen soff. Så här gammal mjuk soff. Ja. Det är många som har suttit här och pruttat genom tiderna. Ja. Nu som är Madicken, vi sitter här och sätter upp prickkorven på rutan typ. Ja. Mm. Men ja, man kanske ska bli lokförare. En tågnörd. Lokförare och tågnörd. Snygga. Funkar. Inget funkar längre, men det här kallt varmt 0-1-2. Det står också kallt varmt. Mm. Det är något värmesystem. Ja, det är nog det var andra klass vi var i. Är det första klass då? Oj, nu har det börjat regna lite. Så där ser jag faktiskt tredje klass. Ja, det här känns ju... Här är ju tredje klass också. Men det här är ju mer klassisk tredje klass. Det är en massa lok. Kul om man gick. Om man hade sån här. Om man gick ut och gick ut. Liksom mellan tågen i farten. Oj, men kolla de här. Här är värsta bordellen. Bordellen? Oh. Här inne var det porrigt. Kolla. Röda soffor. Wow. Oh my god. Vänta, jag tror typ att vi heter Sanna JPG som jag följer på Instagram. Har varit i exakt den här. För att, alltså gud, det är blå och röda. Vendela exalterad. Oh. Tänk att sitta här och bara ha såhär affärshemligheter på gång eller något. Mm. Röka en cigarr typ. Ja. Mose. Ska vi se hur det blir? Bästa aktiviteten när det regnar. Tågmuseet. I Grängesberg. I världens snyggaste hytta alltså. Jaha. Jag tänkte att jag bara lite där var kvar. Det är jag som har druckit upp så mycket. Där ute är det andra tåg. Alltså jag kommer satsa mycket på sidan och sammet. Sidan och sammet. Mm. Va? Det var andra klass det här också. Men alltså, vad är kvar till första klass då? Se vad som är... Här var ju inte så fint heller. Det borde ju vara tredje klass. Det kändes som att den vagnen vi var i nu, med träbänkarna och sidsammetshytterna, det var typ den äldsta tiden. Första grejen, det var typ mellantid. Det här känns nyast typ. Det var något lok man skulle få gå in i också sen. Här står det också tredje klass. Får man gå in i det också sen? Jag vet inte. Det är också sånt här randigt. Det är typ vanliga stolar i det här. Frågan är nu bara, var ligger första klass? Satt och styrde farten. Snacka om att det här var
femte klass. Det var inte så fancy kändes det som att vara lokförare. Nej. Skyffla massa kol in där. Jag trodde det var någon annan som gjorde det. Skyffla kolen. Ja, det kanske det var. Man har liksom fullt upp med att styra typ. Så här såg det alltså ut inuti ett lok. Där sitter lokföraren och är sur. Purken rent av. Reglagen fungerar inte. Och kolet tar slut att brinna. Här skyfflar man kol. Där vred man på ett reglage. Allt är rostigt. Allt är för jävligt. Nu måste jag gå fram här, fram. För att det regnar sådant. Det regnar in genom taket för att det är hål. Så får man ordna den här grejen som man bränner upp händerna på för att det är så varmt. Men det är det enda sättet att hålla sig fast. Pippar han med den här grejen. Jag sitter fast. Jag vill lyfta lite på locket här. Det gick inte. Det är inget som funkar på det här tåget längre. Men... Och som du ser så sitter slangarna löst också. Det är sånt man får tas med. Man fick väl titta ut vart man kunde. Högt. Kanske mest var en tågskrot det här. Och sen kom man på att man kan ju ha ett museum av det också. Ja. Lite som en efterkonstruktion. Det tror jag med. Men det är ju fint. De hade i alla fall bord. Då hade de ju inte den där andra klassvagnen med sammet. Mm. Nu går den! Nu går tåget! Och så hoppar av i farten. Jag får vänta på nästa tåg som jag ska ropa och tjuta och pipa. Smålok. Vi har 20 minuter på oss. Lite brutalt det här va? Skitstor mutter här. Det var en... Kolla, det är så här målat bakom vilket det ska vara där inne. Ja, det är så man ska göra. Ordning och reda, men allt ligger nedanför. Always be knowing. Det reglerar lite. Oj, det lyser lite grejer här. Tänk om det bara börjar fara. Vi bara... Jag tror inte det lyser, jag tror att det bara... Ja, det är gul. Jag trodde det var en grön lampa som lyste. Vänta, det är årets kommun, Gotland. Och träbit. Mm, de har ju inte ens tåg på Gotland. Detta fordon får under inga förhållanden framföras med större hastighet än 30 km per timme eller 1 km på 120 sekunder. Det är jättelångsamt. Ja. Bestäm dig ju snabbt i skåpet då. Så. Nej! Det vi kommit fram till är... Sejmaskiner och tåg byggs på samma sätt, på samma fabrik. För det luktar likadant, det känns lite likadant. Det här var det fulaste tåget hittills. Undrar hur många av de här tågen har kört ihjäl. Undrar hur många som har dött här. Nu låter det som det kommer ett tåg också. Det är väldigt snyggt. Det är läckert. Med en sån här lykta som är längst upp. Och så två på sidorna så här. Ding, ding, ding. Jaha. Mm. Shit, vi missade de där grejerna, men det får vi väl ta nästa gång. Är vi nöjda eller ska vi göra något mer? Nej, det var trevligt faktiskt med lokmuseet, men vi missade typ loken. Vi satt för länge i tåget typ.
Fast vi gick på något annat lok, men antagligen var de loken som var där inne mycket mer välbehållna. Ja. Så vi gick ju bara runt bland skrottågen. Ja, vi såg en massa skrottåg. Det kanske man kan se på någon skrot bara. Ja, det kostar bara 40 kronor i inträde, så att rekommenderas ändå. Kom inte så sent bara. Ska vi åka hemåt nu eller? Ja. Först någon mack kanske och vatten eller... Mat. Eller mat någonstans, men det kanske vi kan ta på vägen. Nu är det panik. Och så börjar det filma istället. Det är panik. Så åt dig att hämta jordnötter. Ja, jag blir så less. Vi skulle ha ätit länge sedan. Nu kom tåget i alla fall. Det var ett långt tåg. Nej, det var ett antiklimax igen. Trollet här. Är du en trollet här? Är du en trollet här? Hej. Hej, Satis. Hej. Hej. Vad fin du är. Hur många fästingar har du? En som jag känner där och en i mustaschen. Ja, nu är vi hemme. Klockan 20:23 och vi är tillbaka.